Restaurangernas mest njutbara säsong står för dörren. Det är färska primörer på uppkrogar och uteserveringar som rullas ut. Jag heter Anna Nordström och med mig idag så har vi några av branschens mest prominenta profiler. Välkommen till Länge leve måltiden. Hörrni, varmt välkomna. Jag tycker vi kör igång direkt. Jag vill veta, vad är ni mest peppade på inför årets sommarsäsong? Ja, jag vet inte vad ni andra tänker, men jag tänker bra väder. Mycket gäster och mycket sol. Nej, men man längtar efter den där dagen när man kommer ner. Det är jättefint väder och man vet om att det blir tok mycket att göra och hela personalen är redo om man själv är det. Hur taggar ni går inför sommaren, Elisabeth? Ja, men jättetaggad givetvis. Vi ser fram emot ett högt tryck. Kunna möta er som kunder med absolut det bästa vi kan för att få era verksamheter att rulla på i den mån ni vill. Vi längtar också efter sol och värme, för då vet vi att då är det högtryck. Så jag tänker att du kanske sitter på lite insikter om vad gästerna söker på för sökord så här års. Alltså, svenskarna är ju så bra på att anpassa sig. Om det är sportlov, då vill man hitta aktiviteter. Om det är sommarlov, då vill man hitta takterrasser, då vill man hitta utserveringar. Ja, helt enkelt. Jag menar, en av våra absolut mest klickade annonser var ju när vi, eller artiklar var ju när vi hade 30 grader här varje dag 2018. Då var det bästa AC-restaurangerna i Stockholm. Det liksom slog rekordet i år. Vad var det för sökord som du sa nästan året om liksom alltid slår högst hos er? Folk anpassar väldigt geografiskt vart man är. Om man står på Medborgarplatsen i Stockholm, då googlar man bästa restaurang Södermalm. Så det är alltid väldigt, man vill hitta det bästa, man vill hitta det hetaste där man är. Samma sak med uteserveringar, också mycket AV-ställen slår alltid hårt och dejtställen. Vilken god steak tartarmacka, hörni. Ja, jättegott. Jag tänkte att vi skulle gå vidare och prata lite om hur man som krögare kan maximera sin lönsamhet till sommaren. Sommaren är så intensiv, för oss är den jätteintensiv, så det blir ju väldigt mycket fråga om hur mycket folk vi ska ta in och inte sådär. Men om man ska vara ärlig, så mat gör man inte jättemycket pengar på, så man kanske kliver lite mer över på dryck. Och i vårt fall då också aktivitet. Som en jätteviktig del för oss. Men maten är väldigt viktig för det som vi gör nu till exempel. Måltiden och det sociala. Men, så den går inte att ta bort. Men drycken är där man är mycket mer lönsam. Om man ska vara ärlig. Generellt. Mm. Och nu när du nämner dryck så är det så himla fint att vi har dig här, Mattias. Har du några tankar kring hur man kan jobba med sitt dryckeserbjudande? Ja, men alltså, vill man tjäna pengar på dryck så tycker jag att man måste hitta drickglädjen. I menyn och i stället man arbetar på. Och det hittar man genom att prissätta smart. Att ha kanske lite dyrare alternativ på vinlistan som får de mer normalprisade vinerna att framstå som ännu billigare. Blanda någonting, alltså vindrinkar, sangria, spritz eller varför inte en lilledrink eller någonting. Där kan vi tjäna mycket pengar. Så skapa drickglädjen utan att jacka upp priserna för mycket. Har du någonting att tillägga där, Tess, kring hur du arbetar för att maxa på sommaren? Ibland går det ut en snygg drink. Ser någon den så blir det mer försäljning direkt. Man kan nästan vifta lite med en sangria-kanna på golvet och sen så följer resten efter. Så det gäller ju liksom, precis som Mattias säger, hitta dryckeslägen. Mm. Sen kör jag ju också, förutom restaurang, after beach och liknande, där det blir naturligt. Då står solen på och klockan är 3-5. Så svalkar ju folk sig gärna med en öl eller något gott kallt liksom. Det har ju också pratats en del om kommande råvarubrist. Hur gör Menigo för att underlätta för krögarna i det läget? Ja, i det här läget och den här situationen vi är, den har vi ju inte varit med om tidigare. Marknaden förändras ju från dag till dag och vecka för vecka, vad som det finns för råvaror eller inte. Sen är det klart att det driver också en efterfrågan av vissa produkter som gör också att tillgången blir mindre på grund av det.
Men någonting vi försöker givetvis möta och göra, det är att hålla koll på marknaden och prognoser framåt. Men också försöker säkra våra lager så mycket vi bara kan. Men också ha hela tiden ett samarbete, en kommunikation om vad händer just nu. Vad finns det för alternativ? Hur kan vi proaktivt rekommendera andra produkter för att ni ska hålla igång era verksamheter på allra bästa sätt? Det är ju så att mycket har varit restat och inte funnits inne på lager av naturliga skäl. Så hur vi jobbar i kommunikation och i förberedelse inför det. För man kan se att nötkött kommer bli jobbigt för att Kina köper upp allt eller vad det nu kan vara. Alltså det kan ju vara massor av olika anledningar. Och där tror jag att vi har mycket att utveckla tillsammans. Mm. Men ni har varit väldigt proaktiva i det, ska jag säga. Så vi behöver nog lära oss lite mer som krögare. Hur lång tid innan ska vi diskutera vilken meny vi ska ha? Mm. För där kan vi nog också vara väldigt, väldigt mycket mer effektiva och smarta. Och ändå komma ut med en jättebra rätt varje dag. Våga vara transparent och våga prata med gästerna och säga alla vet att det är en brist, det är ingen hemlighet. Visa för dem att vi är kreativa, vi provar det här, vad tycker ni? Hörrni, jag tänkte vi skulle fortsätta prata om prissättningen på menyn i sommartider. Priset på råvarorna skjuter i höjden. Hur tänker ni kring det på den här sidan? Nej, men alltså, det finns massor med olika sätt att diskutera råvaror. Alltså, råvaran är en sak av kostnaden, men om man gör mat som behöver mycket hantering och mycket liksom, jobb i köken, då är det också en kostnad. Och det är också väldigt svårt att få tag i väldigt många bra kockar. Och då kan man jobba med väldigt starka råvaror och jobba med att erbjuda råvaror som är enklare att hantera, en jättebra skinka eller en jättebra ost, istället för att man gör den här fantastiska maten till exempel som vi äter nu. Med mycket lägg och mycket processande. Så det är någonting man kan fundera på. Att kanske inte bara erbjuda väldigt svåra rätter. Utan förenkla men ändå hålla hög kvalitet. Och om vi hoppar från matsidan till dryckessidan. Kan vi ta med oss någonting av det som Henrik precis sa in till hur vi tänker kring drycken? Ja, men det tycker jag väl ändå. För att vi kan ju, om vi nu pratar om till exempel Bourgogne och champagne sticker i pris. Ja, men vi har en hel vinvärld där ute som har kollat på Bourgogne och champagne i flera år för att de vill göra högkvalitativa viner. Ta in det på listan också. Fyll inte vinlistan bara med Bourgogne som du inte kommer kunna sälja till kund för att du måste ta så mycket betalt. In med en sydafrikansk Chardonnay från hög höjd som har kollat på Bourgogne i 10, 20, 30 år. Sälj den istället. Liksom, försök vara smart, hitta andra vägar i din vinlista. Ingen idé att ha massa champagne på listan som du inte kan köpa. Nej. Så skippa champagne, skygglapparna. Nej, skippa aldrig champagne. Men, ha alternativ. Ja. Jag tänkte på det, Tese. Hur priskänsliga är gästerna egentligen? Budgetguiderna är alltid budgetguider. Ibland vill man bara ut och käka någonting enkelt. Så är vi alla. Men våra absolut populäraste guider är alltid de som heter de hetaste restaurangerna just nu, de bästa restaurangerna, den bästa den här. Folk vill ha det bästa. Om man ändå är ute och aktivt söker och letar sig till ställen, då vill man ha det bästa. Och om man kollar på recensionerna, vilket faktiskt är de riktiga människorna, det är alltid fokus på service, om de tycker service var bra eller om de tycker att den var mindre bra. Men det är extremt sällan, jag skulle säga mer eller mindre aldrig, någon klagar på priset. Kommer ni att höja priserna mer än vad ni normalt skulle ha gjort den här sommarsäsongen? Så lite som möjligt, svarar jag då. Jag vill kolla av läget lite, var landar vi någonstans? Och är det någon rätt som drar iväg alldeles för mycket, så är det nästan bättre att ta bort den rätten och säga att den här har liksom utgått än att gå ut och ändra på hemsidan och tokhöja den. För det ser nästan mer tokigt ut, känns det som. Det är ju samma på ICA eller liknande. Och om man då tvingas att höja lite extra eller ta bort någon rätt så har du en ganska naturlig förklaring till varför du har behövt göra det också. Mm. För där ska man ju inte glömma bort den här medvetenheten som faktiskt finns. För dagligvaruhandeln har ju exakt samma sak. När man går ut och i sin mataffär så ser man också det här som händer. Så det är ju inte bara inom restaurangvärlden som det påverkas. Det är ju så att många krogar utvecklar ju sitt erbjudande sommartid då man lägger till saker som en liten plusmeny. Det är kanske en tur i köksträdgården innan middagen eller
gästspel eller dylikt? Vad gör ni? Hos mig? Ja. Nej, men jag drar alltid igång våren med lite mimosa-söndagar. Och sen har vi ju after beach. Och försöker fylla på med att vi inte står tomma efter lunch och kvällssittningen. Mm. Utan att vi har after beach på eftermiddagen. Perfekt tid mellan 15 och 17 när ingen vill äta. Så kan de spela på allt vad de har. Ni har liksom byggt på när lunchen ebbar ut. Så har ni som en dryckessittning kan man säga. I princip med after beachen. Du då Henrik, hur tänker ni hos er på Bull Bar? Men vi är lite speciella, vi har ju börjat med bull egentligen. Vi är bullnördar från början. Så började vi med det och sen så har vi lagt på restaurang. Det har vi gjort ett antal år. Så att vi har liksom kommit från att göra något annat erbjudandet. Så att det har ju varit ett helhetsbjudande länge. Och jag tror att man vill gå dit där någon är passionerad kring någonting. Och vi är passionerade bullnördar. Har du några handfasta tips och råd eller ser du några positiva trender just också i sociala medier som andra krögare skulle kunna ta del av? Man hittar inte den populäraste restaurangen i tidningen eller det är ingen tv-reklam vart du ska äta din fredagsmiddag utan det är på sociala medier. Det är kanske en kompis som ser en familjemedlem, ett barn men det är där vi hittar våra nyheter och det är sjukt smart uppbyggt att de riktar sig till de personerna ni faktiskt vill nå ut till. Så hur klyschigt det låter så våga marknadsföra, våga skryta på sociala medier, våga också lägga en liten budget på det för att visa att det här är vi. Ta in en fotograf en gång per år, det behöver inte vara mer än så, men som verkligen plåtar av din personal, din mat, din dryck för att visa vilka ni är och få den målgruppen ni faktiskt söker. Vilket kommer öka försäljningen i stor längden. Ja men hörni, skål då! Skål! Skål. Och vad passar bättre efter den skålen än en liten dryckesspaning från dig Mattias? Har du någon trend som du ser komma starkt i sommar? Ja det är alltid svårt att säga men vi har ju Aperol Spritz som är stor varje sommar. Men trenden i år hoppas jag blir att vi vågar utmana den. Så in med fler vindrinkar som får gästen att beställa många drinkar innan man måste gå hem. Så in med Lillet på menyn, in med Port & Tonic istället för bara Aperol Spritz. Jag tänkte att vi skulle runda av den här härliga måltiden med att dela med oss ett bra tips till andra krögare. Vad man kan tänka på nu när sommaren står för dörren. Om vi börjar med dig, Henrik. Jag tror personalen är det viktigaste vi ska ta hand om. Vi måste börja bygga om det tror jag. Från grunden och jag tror att det måste börja nu i sommar. Nu bör det här vara över. Så nu måste vi börja bygga om och ta hand om varandra och se till att alla är nöjda. Då kommer också våra gäster bli nöjda. Det tror jag är det viktigaste. Jag skulle säga att jag kommer göra två jättesnabba. Uppdatera öppettider. Man vill inte gå till en stängd restaurang när man har planerat det. Så håll koll på öppettider och ta hand om era sociala medier. Ha någon outsourcer, ha någon på restaurangen, det spelar ingen roll. Men se till att de sköts. That's it. Här kommer allt lösa sig. Från Menigos håll då? Från Menigos håll så håller jag vid det här fortfarande att hålla sig uppdaterad. Vad händer på marknaden? Ha mod att vara flexibel för att byta ut till andra varor och produkter. När vi sitter i den situationen vi gör. Det tror jag är absolut både lönsammast och tryggast. Att man är flexibel framåt. Jag tänker att med det högt tryck som kommer så... Håll en jämn nivå, ta in antal gäster som passar restaurangen, personalen och den styrkan du har inne. Och våga tacka nej och hålla en jämn kvalitet. Ja, men jag tänker att ta hand om sin personal, att utbilda personalen. Och det är ju, då blir personalen glad, den stannar på sitt ställe och den hjälper ju också krögaren att hitta lägen för merförsäljning eller för att skapa en glädje på restaurangen. Hörrni, jag vill passa på och tacka er för alla trevliga insikter som vi har delat med varandra under den här måltiden. Det har varit så mysigt. Verkligen. Men nu är det dags att checka ut och kanske checka in på våra verksamheter inför sommaren. Tack så mycket. Tack så mycket. Skål! Skål! Tjing, tjing. Skål.